Jajamän, jajamän, jajamän. Ja då, ja då, jajamän. Jag stod i kön till Sibyllan och vad jag längtade efter en korv med bröd. Men korven var slut och brödet var slut och han i luckan var också slut. Hur kan du sälja korv med bröd när du inte har någon korv med bröd? Hur kan du vara så jävla dum att du inte har någon korv? Sibyllan i natten på fyllan hägrar som fattar för pojkar på 14 år. Suget är där och begäret är där, men när dörren stängs blir man sur och tvär. Hur kan man sälja korv med bröd när man inte har någon korv med bröd? Hur kan man vara så jävla dum att man inte har någon korv med bröd? Men då går du och hämtar en korv, sen går du och hämtar ett bröd. Sen lägger du korven i brödet, då blir det en korv med bröd. Sen ger du den till mig och då betalar jag dig. Och simsalabim så blir du av med mig. Gubben i luckan fick panik och drog iväg till en öppen närlivsbutik. Men han återkom på ett litet kick och följande det var det svar jag fick. Här har du din jävla korv med bröd. Jag klippte på lite av mitt löv för den rostade löken är restad. Gör majonnäsen förpestad, så detta är mitt bästa förslag idag. Jag snubblade hem genom natten, i handen glänste en limpa från Skogaholm. Nedtryckt i den låg en falukorv täckt med korvgubbens genitala skorv. Så fick man till slut sin korv med bröd, ingen vanlig jävla korv med bröd. Jag råkar få en korv med bröd, en korv med bröd, med löv. En korv med bröd med löv, en korv med bröd med löv, en korv med bröd med löv, en korv med bröd med löv.